Jag gillar bilen, jag gillar utseendet, jag gillar designen på de här gamla ursabarna om man säger så. Det finns vissa skillnader mot originalet. Det är inte riktigt vad det ser ut att vara. Det är väl kanske ljudet som är det som är kännetecknar de här bilarna egentligen. Ganska ofta som bilar vid rödljus och så vidare. Tar ner rutan och ska lyssna och så blir det absolut tyst. Hallå, hallå. Känner du? Hur är läget? Ja, det är bra. Nästan sommar. Ja, det regnade i morse men nu börjar det se bra ut. Hur idag ska vi titta på något konstigt? Ja, det kan man väl säga. Den enda i sitt slag någonsin tror jag kommer nog aldrig byggas någon mer heller. Gissar jag. Ingen kommer komma på en så dum idé. Och var kommer den här idén ifrån då? Jag gillat bilmodellen ganska ordentligt och jag har väl tittat på alla möjliga idéer och fanns väl lite planer på en annan variant av den här. Men sen helt plötsligt en dag så låg rätt delar på golvet i garaget och så startade det nog därifrån. Det här är väl kanske också det mest förbjudna man får göra då, förstöra en Saab. Framförallt om det är en riktigt gammal en. Men hade den inte stått här så hade den varit på Stena Metall. Den var flerfärgad. Ja, den är fortfarande under utveckling kan man väl säga då. Det finns väl en plan på att den ska få en fin lack. Till och med så att planen var att det skulle bli nu i vinter men av alla möjliga anledningar, mest tid, så ser den fortfarande ut som den kommer från ett ladufynd eller från en skogsrak. Men det är väl mest utseendemässigt. Säkert 5-6 bilar som har donerat lite delar för att få ihop den då. Så den är mest grön och sen lite grå. Och det är väl en kusin till Jonas och deras 900. Blev bara inte riktigt färdig lika snabbt som de blev. Men hur föddes den här idén då? Var det Jonas och Rickard som lurade in dig eller lurade in dig själv? Nej, jag lurade nog in dem tror jag. Oj då. Nej, men jag hade nog faktiskt börjat lite. Det var dags att bygga något elektriskt. Jag hade byggt något turbomatat tidigare. Jag hade någon idé för en 4-5 år sedan att det borde kunna gå att stoppa in drivlinan från en Nissan Leaf i den här bilen och startade egentligen med att skulle bygga 93A. För där hade jag fått för mig att det gick att göra ombyggt fordon och det skulle gå snabbt och lätt. Efter lite diskussioner med SFRO så kom vi nog fram till att det kanske inte bara var att stoppa in ett 300 kilos batteri i botten på bilen och att det fortfarande var en Saab då. Så det här är ett amatörbygge, det är ingen Saab, det är en Sabel. Reggades förra året och jag har nog kört en 300-400 mil med den nu. Och peppar tar i trä än så länge inga större problem. Något motorfäste som var för mjukt visade sig. Annars tror jag inte jag har gjort någonting. Vad har du för erfarenhet att bygga bil? Jag har byggt ett amatörbygge förut. Jag har byggt en Lotus Super 7 med replika för 10 år sedan kanske. Så det var inte helt nytt att bygga en amatörbygge. Däremot var det nytt att bygga elektriskt då. Det är en hel del andra regler som ska... Så det svåra är inte chassi och hjulupphängning och styrning längre utan det blir mer säkerhet och papper ska vara i ordning. Det är ju farliga grejer. Man ska inte slicka på orangea kablar till exempel. Det är en grundregel. Det är 400 volt trots allt. Säkrat till 250 ampere. Det här var ju alltså det var Jonas donatorbil som väl hade donerat det han kunde och var nog till väg till Stena Metall. Och den var rostig. Så här i efterhand så skulle man nog valt en annan bil. Å andra sidan behöver man inte ha dåligt samvete för att man använder den. Allting en decimeter under dörrarna är slut. Det var ratet. Den hade nog stått i gräs länge. Det är nog ingen som behöver tycka att jag har förstört en 92, eller snarare räddat en 92 från pressarna. Efter jag pratat med SFRO och vi kom överens om att ombyggt fordon kanske inte var rätt väg så är det helt enkelt en komplett framvagn från en Saab 9-3 och en komplett bakvagn från en Saab 9-3 äldre. Sen är de naturligtvis kortade och så har det byggts en ram eller en skateboard under som i princip skapar en bottenplatta då. Och de ihop med lite valda delar från en Volkswagen Lupo ger du dig en bottenplatta som du får
montera din kaross på. Så i princip är det en 20 års liv istoppad här i. För att ingen av delarna kommer från samma bil naturligtvis då, utan de är sourcade när det ramlar över någonting. Det är inte jättemycket tvåtaktsolja här nu för tiden. Och i princip vad ni ser är kompletta stacken då av en Nissan Leaf. För de som har sett en 92 av verkligheten så sitter ju kylet här ungefär. Det finns inga fjäderben, det är en torsionsfjädring. Motorn ligger nere i ett hörne. Och nu är väl layouten ungefär som på en modern bil så att drivaxlarna kommer någonstans här. Det är extremt tight att stänga huven, men det går. Jag har inte sett några märken i huven än så jag tror det fungerar. Motorn vill ju nämligen bakåt, uppåt när man accelererar. Men vad väger den här pjäsen då? Jag tror den väger ungefär 100 kilo komplett med växellåda, motor, inverter och det man ser här uppe, det här är ju laddningsdelen. Det här är ju egentligen inte det driver ju inte bilen utan det är bara onboard charger och DC-system. Jag kan tycka lite att den påminner om en vanlig drivlina. Många bilar idag så sprider man ju ut grejerna i bilen. Det är väl därför lite lätt att stoppa i den. Det är nästan så att hade man haft en vanlig bil, en modern bil, så hade det nästan varit hinkat ner den bara. Laddkontakter, både hemmaladdning, långsam och CHAdeMO snabbladdning. Tyvärr kanske lite döende standard men det finns fortfarande hyfsat med kontakter som man kan använda. Systemet är vattenkylt fortfarande. En av fördelarna med de här Leafarna är att de har bara en vattenkrets i princip. Så att motorn måste ha kylning, laddaren måste ha kylning. Batteriet är inte kylt. Det är väl en nackdel kanske för livslängden men det är en fördel när man bygger någonting. Jag behöver inte bry mig om kylare. Så jag tror det är ett kyl från någon Ford Fiesta 1.0. Och jag har än så länge inte överhettat bilen och jag har inte ens kylfläkt. Så det är väldigt mycket värme kommer det nog inte. I och med att det är en elbil så är det som så att det enda som är billigt i Norge det är elbilsdelar på skroten. Så man får scouta skrotar i Norge och leta efter bra erbjudande. Det skiljer ganska mycket priser i skrotarna i Norge. Det går allt ifrån jättedyrt till jättebilligt. Så har man inte bråttom och letar lite så går det att hitta grejer. Jag tror jag kommer ungefär 30 mil på en laddning. Det är ett 40 kW batteri i kilowattimmar ska vi säga. Tummen och pekfingern så drar den 1,1 kW per mil. Kilowattimmar per mil om man åker 80 och håller trafikrytmen. Den rullar väldigt lätt, den har väldigt lite luftmotstånd och inga större förluster. Det finns ingen styrservo, ingen bromsservo. Det är bara framdrivning som gäller. Så ja, vi får väl se lite i sommar men jag tror att jag kommer minst 30 mil. Jag åkte härifrån till Jönköping på påsk och det var halva batteriet kvar och då hade jag åkt 15 mil ungefär. Och då gick det lite fortare än 80. Det var mer i motorväg i vissa delar. Men det hänger ju som sagt vilket batteri man har i. Det finns ju, Leafen har ett 24, ett 30, ett 40 och ett 62 batteri. Och det här är ju 40 då. 24 batteriet har man kommit halva sträckan på då. 24, 30 och 40 är exakt lika stora. Plåtskalet är lika stort. 60 batteriet växer neråt 5 cm ungefär. Så i teorin skulle jag väl kunna få dit det också om jag höjer bilen då. Men det väger 100 kilo till så det är inte så intressant. Det är inte rangen jag egentligen ute efter det. Glasskioskarna är på närmare avstånd. Jag har breddat så mycket det går så att däcken inte tar i karossen. Själva bilen är helt original. Skärmar är helt original. Något lägre än original naturligtvis men originalen är jättehöga. Man kan nästan krypa under en originalbil. Nu kanske den är lite väl låg just nu. Det finns en uppsättning plåtfälgar också så att den nästan ser ut som en riktig bil. Nu är det lite mera banbetonade däck. Vi ska se vad som händer med det. Så tyngdpunkten är väldigt låg så den ligger väldigt bra på vägen. Oj jävlar, nu lossar alla gummin. Så det är ju grejer från en Saab 9-5. Det är de gamla bakluckan från en 9-5. Återanvände saker från den blåa bilen där borta. Hela rattstången med styrväxel är från en Lupo. Det är moderna bromsar. En bromsvåg fram. Gaspedalen från en Passat har jag för mig. Det finns väl lite kvar att göra på inredning än så länge. Det är väl sommarens arbete och få den här lite dämpad. Just nu känns det som att sitta i en plåtlåda och köra. Och trots att det är en elbil så får man ha hörselskydd på sig. Det är Cobra Roadster heter de. Det är en eftermarknadsstol som
Egentligen är han köpt till en annan bil, men de råkar hamna här. Och de passar väl hyfsat bra in i tidsåldern på något vis. Eller, det ser bättre ut med de här än med ett par moderna stolar. Sen är de väl kanske inte jätteoptimala med nackskydd och sånt där. Men jag är ju ganska lång. Vad ni ser i golvet då, det är ju egentligen batteriet som sticker upp. Det börjar precis vid hälen med gaspedalen. Och så slutar det någon gång i baksätet. Det är inte batteriet ni ser, utan det är en skyddsplåt över som är ytterligare en batteriplåt. Men man ser ganska väl hur det ser ut. Det är en 300 kilos klump som är skruvad underifrån med 6 skruv. Bilen är ganska kort och batteriet är ganska stort. Lifarna är ganska långa. Och jag sitter ungefär där fötterna på passageraren är i originalbilen för att få en uppfattning. Och i och med att det här är ett amatörbygge så har du säkerhetsbälten och allt som krävs enligt lag då. Och sen är det ju mer eller mindre originallayouten på hastighetsmätaren och allt sånt. Om vi vrider på tändningen här då. Man måste ha en hastighetsmätare när man besiktigar en bil. Det är en analog mätare, men nu är den konverterad till digitalt med ett servo från en radiostyrd bil. Funkar. Så är det så enkelt att det finns en liten display. Och här är drive, här är neutral, här är back. Det fattas ett par märken som har ramlat av. Men i princip, nu är bilen igång och vi kan åka framåt. Då rullar vi. Och som sagt, vi sitter i en plåtlåda. Det finns ljud överallt. Det är inte lätt att ha konversation med den här bilen just nu. Gasa, trycka på lite då kanske. Ja, jag tror de bara går i 120 för där slutar hastighetsmätaren. Det är som du säger, det är en plåtlåda där. Ja, men jag har ju inte än så länge alla originalasfaltsmattor borta. Det finns ju inget i dörrar och inget i tak. Det blir bara varmt ute om man tar ner rutorna. Så blir det nästan tyst. Det är faktiskt konstigt nog. Men som sagt, det ligger två lådor med dampmattor hemma som väl är på gång i. Vandradien är kanske inte den bästa. Den löser rondeller i alla fall. Ja, det är väl fortfarande så att den är hyfsat lätt för att vara en elbil. Det är ungefär 1000 kilo. Prestanda med ganska lite effekt är ändå ganska trevligt. Konstant moment. Jäklar. Det är inga problem att göra slut på däck. Och då är det ändå ganska, det här är ju alltså Toyo R88 däck. Så de ska ju vara hyfsat bra grepp. Så. Vilken härlig bil. Ja, den är annorlunda. Det är väldigt bra ord. Ja, vad är planen nu då? Ja, jag ska användas lite i sommar. Men sen är ju frågan om man ska lackas då. Nästa vinter kanske vi tittar på det. Eller också gör vi inte det. Vi får se. Den tappar ju lite själ kanske om man lackar den. Då blir den en blank bil som alla andra. Vi gör så här. Skriv i kommentarer vad ni tycker. Ska den lackas eller ska den inte lackas? Och så gör jag tvärt emot. Mm. Jag vet att du har lite andra grejer i garaget jag skulle vilja titta på. Men det känns som att det tar tag innan de är klar. Ja, vi får suga på den här lite nu först. Mm. Så det finns väl lite gamla synder. Och jag hoppas jag ser ute på någon träff i sommar då. Ja, men det ska nog bli ett gäng. Jag ska försöka dyka upp lite överallt. Hörru, du får vi säga på återseende. Ha en trevlig sommar då. Detsamma. Hej på det.